16, 32, 64 000 här. Ja, men det stämmer. Jag heter Thomas Rudin och är ostmästare för Västerbottens ost. Stor del av mitt arbete går ju åt att säkerställa kvaliteten så att Västerbottens ost smakar lika varje gång. Did you know that already 500 years ago we made cheese in Sweden? During that time, a lot of the cheese was made at parsonages across the country. But the cheese Thomas cares for is only produced here in Buruträsk, a small village in northeast Sweden. And the story behind this delicacy, which is often served on Swedish holidays, is pretty special. Västerbottensås kom faktiskt till av ett misstag. Och det här är daterat ända tillbaks till 1872. Det var ju alltså en gammal mejerska som egentligen skulle göra en västgötaost. Men av någon anledning så blev hon störd i sitt arbete. Du skulle röra om ysningskaret, du skulle elda för att få värme. Hon kunde inte tillverka västgötaosten på samma sätt. På den tiden slängde man inte bort någonting, utan osten lades till lagerhylla. Smaka på en 6-7 månader senare. Det var en underbar karaktär på det misstaget. And Swedes eat a lot of cheese, about 19 kilos per person and year. We understand that you, our viewers, might have a difficult time grasping the essence of Västerbottens ost. Could you give us a hint, Thomas? Åh, den smakar underbart. Det är en blandning mellan de här grundsmakerna, surt, sött, salt, bäst. När alla de här smakerna gifter sig, då får du det vi kallar ampersmak. Det är det som är Västerbottens ostsmaken. So, could we have the recipe? Nej, det kan du glömma. Det är några få som har den kunskapen och det ska stanna så och förmedlas till nästa generation som ska ta hand om Västerbottens ost.